Varför är det så jävla svinkallt för? Det ska vara kallt. Nej. It's no fun. Nej, jag tror inte jag får stridsvagn. Eller LAV-in. Det spawnar ju bra ju. Nej, stön går vi framför mig med sniper. Ja, nu är det en till, han är. Okej. Okay. Såklart att ombudsen. Va? Jag har den. Han tog det inte. Get in. Bakom oss. Bakom? Hon är med här inte ens. Varför? Det är för det jobbiga huset. Det är de inne vi har. Någon inne vi har. Måste hon. Jag försöker. Det är bra att det händer någonting när jag trycker på E och försöker träffa skiten. Ja, men vi är ju så att planta er. Aj, jag behöver fan... Va? Va? Är det vi som plantar? Ja, du måste laga. Ja, vad är det på dig? Fort. Jag ser det. Aj, fort. Vad fan, de får inte du ut och laga för det? Han kommer säkert nog, Vem? Alltså, vägen är det. Nej, det är fel taggen, jag är färdig. Jaså? Jag gillar att jag försöker stå och deffa en sak som hjälper han. Väldigt bra gjort. Jadå. Styrdes på hög nivå, aj. Fan. Jag tar det lite. Han är inte en aning av det här. Jag dog helt utvecklat. Det är en som försöker laga den till döds, bra. Laga den till döds. Hoppa in, jag spånar. Jag måste laga den för att jag inte ser. Någon tog min plats! Ja. Jag lovar att det var fuck och inte det andra ordet. Ja. Vad är det? Oh man. Fan, that shit. Jag tänkte att vi inte plantar. Vad gör du att planta? Den här är gjort, ja. Hej, Anna. Bakom oss, men hög. Stå still. Backa. Du får inte förstöra den här. Det är container. Ja, det är container. Det är en devos. Det sitter inga utifrån att ta sig. Aj, fram! Om jag körde på över han så hade det varit fler fel. Han är så suger att vara gammal. Aj, reparera! Jag dör. Jag dog. Jag vet inte var de skjuter från. C4, alltså. Nej, nu var det säkert han som jag dödade när jag körde över honom. Alltså, ja, så ful. Ja, att C4 sitter kvar, ja. Ja, så kan han smälla det. Måste vi ta bort. Måste vi för fan ta bort.
Det är det för Esmus. Var sitter de? Det var en bad leg. Åh! Oh! Min fucking tur. Du får inte förstöra den här. Det är container. Det är en del också. Det sitter inte över till kolfasen. Aj, fram! Men för det behöver han så hade det varit fel. Det suger att vara gammal nu. Aj, reparera. Jag dör. Jag dog. Är det inte hårt att få utifrån? C4, alltså, nej, nu var det säkert han så jag dödade när jag körde över honom, så spännande han. Ja, så ful. Ja, att C4 sitter kvar, ja. Ja, så kan han smälla det. Måste de ju ta bort. Måste ju för fan ta bort. Det är det för Esmus. Var sitter de? Det var en bad leg. Åh! Min fucking tur. Men det sitter C4 på oss. Jag ska försöka ta bort. Går det ta bort skit? Så, jag smällde det. Eller nästan. Nej, han hoppade ut och sköt ihjäl mig. Jag smällde några med ett raketgevär. Så kom han hoppa ut en snubbe på min sida. Bara. Shit, de måste komma upp flera fort. Jag visste. Kan du backa upp här? Nej, då så. Kuken. Det var ingen litet jävla trä heller. Ska inte. Han tyckte. Där har han stål. Det är gubbe först. Något litet. Vi har ju sprängt den här, fan gjorde du det? Rakt in i huset.
Ja, så det är för rådigt. Man kan ramma rätt in i ett hus av ägn och sen man kan inte köra med någon jävla staket som är gjort av lite metall och glas. Nej, för fan. Nej, jag är klart att du kan. Jag räddar mig för att bli vattnet. Vad har du hittat här? Det är en schysst omväg. Jaha, är det inte ens objekt? Nej, vi har en sprint. Jaså. Okej. Hur kan vi komma halvvägs med inte helt upp? Aj, vad fan, va? Det är jävla av. Vad var det där? Fråga. Vänta, jag lagt. Det var ju en bakom oss som dog också. Men det var fan han gjorde. Yes. Titta, jag gör det här. Jag kan inte. Fan, det är ingen kul där ute. Alltså, varför ska det vara så jävla trångt? Kör tåg in i hela skiten. Jag försökte igår. Jag vet inte, jag kör. Käften. Jag vet, åh jävlar. Jag vet dock inte riktigt hur man kör. Men fan, det är väggen där. Jag har sett folk åka runt med IPC där. Nu sitter vi fast. Nej. Har vi vann, ja. Ja. Nå, 19-2. Ba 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 ba.